333, bestem kurvens eventuelle nullställen samt maximi eller minimi punkt. Kontrollera grafisk. Ska vi titta på A först. Y är lika med x upphöjt till 2, och därmed 4x, och därmed 3. Då har vi, skulle vi titta, nollställe först. Så har vi x upphöjt till 2, och därmed 4x, och därmed 3, är lika med 0. Därför är det nollställe. Jag ser direkt nu att min nollställe är x av 1 är lika med negativ 3, och x av 2 är lika med negativ 1. Hur vet jag det? Därför att jag är här. 3 multiplicerar med 1 är 3. Och sen när jag adderar dem så får jag 4 där. Det är den som, men, som jag har sett. En PQ-formel kan vi använda. X är lika med negativ p. Vi har 4. Vi är där med 2 plus minus roten ur 4 dividerat med 2 i kvadrat. Så 3 med 3. Så har vi. Vi har negativ 2 plus minus. Vi har 2 upphöjt till 2. Det är 4. 4 så 3 med 3. Så har vi negativ 2 plus minus 1. Det här blir 1. Så har vi negativ 3 och negativ 2. 1 då, som vi har sett där redan. Jag behöver inte svara på den. Därför negativ 2 subtraherar med negativ 1 är negativ 3. Negativ 2 negativ är negativ 2 och därmed 1 är negativ 1. Och symmetrilinje har vi. Symmetrilinje är x är lika med den som är först här, negativ 2. Så vi kan hitta den här minimipunkt, så vi kan hitta minimipunkten när x är lika med negativ 2. Så när x är lika med negativ 2 har vi y är lika med 2 upphöjt till 2, negativ. Så sätter vi parentes där. Och därmed 4 multiplicerar med negativ 2. Och därmed 3. Så har jag 4, subtraherar med 8, det blir negativ den där, adderar med 3. Så har jag 4, subtraherar med 8, negativ 4. Och sen har vi negativ 1. Så vår är negativ 1. Det här är vår minimipunkt. Ska vi se om det är sant. Kontrollera grafisk, så ska vi titta på vår grafräknare. Ska vi se. Jag kan ta fram den. Så. Så om vi har x upphöjt till 2, addera 4x, addera 3, så kan vi draw. Så fick vi den där. Zoom. Nej. Det ser konstigt ut. Windows. Initial då. Draw. Oh, det ser lite bättre ut. Okej. Nu ska vi titta på nollställe. Så gesold F5 root F1. Så har vi negativ 3. Och hoppas att det blir negativ 1. Ja. Och den här punkten skulle vi kolla också. Så har vi gesold igen. Sen minimi. Så har vi negativ 2 och negativ 1. Hoppas att det är där. Är det negativ 2 och negativ 1. Ska vi titta på B kanske? En annan penna kanske. B. Så har vi y är lika med 2x upphöjt till 2, subtraherar med 4x, subtraherar med 10. Så för att räkna
nollställe. 2x upphöjt till 2 minus 4x subtraherar med 10 är lika med 0. Om vi dividerar båda delar med 2 så har vi x upphöjt till 2 subtraherar med 2x subtraherar med 5 är lika med 0. Den här är, kan jag inte se direkt just nu. Så pick your formel. X är lika med negativ. P är negativ 2. Dividerat med 2 plus minus roten ur. Vi har negativ 2. Dividerat med 2. Upphöjt till 2. Adderat med 5. Kanske det är fel att göra så. Jag ska skriva allting. Subtraherar med negativ 5. Så att det blir 1 där plus minus roten ur. Det här är 1. Så 1 plus 6. Så 1 plus 5. Jag räknade direkt redan så det är därför. 1 plus minus roten ur 6 då. Det är vår nollställe. Symmetrilinje. Symmetrilinje är x är lika med 1. Den där första delen där. Och då har vi, det är fortfarande minimipunkt. Minimipunkt. Så har vi 1 och letar efter y då. Y är lika med 2 multiplicerar med 1 upphöjt till 2. Subtraherar med 4 multiplicerar med 1. Subtraherar med 10. Så har vi 2. Subtraherar med 14. Så har vi negativ 12. Så har vi negativ 12 som är minimipunkt. Ska vi kolla om det funkar? Vi får se. Kanske vi tar på den här sidan istället då. Och sen tar vi mindre. Så det blir. Så. Så ska vi exit. Ska vi ha 2x upphöjt till 2. Subtraherar med 4x. Subtraherar med 10. Hoppas att det bara är den som jag. Okej. Draw. Zoom. Auto. Let's see. Där är den nu. Ska vi titta på nollställe först då. Gesol. F1. Negativ 1,44. Ska vi kolla sen om det är sant. Och den andra blir det 3,5 ungefär. Så negativ 1,5. Och 3,5. Vi ska kolla om det är sant. Men i där så har vi 1 plus roten ur 6. Och det är så. 1 minus roten ur 6. Och det är sant. Vi har fått likadant då. Och sen om jag går tillbaka där nu då. Min graf igen. Och jag ska leta efter minimipunkten. Så har jag minimipunkten Gesol fortfarande F5 och sen har jag minimipunkten så har jag 1 och negativ 2. Där det blir rätt. Ska vi fortsätta med C. C har vi I lika med negativ x upphöjt till 2 och därmed 8x och därmed 9. Så har vi negativ x upphöjt till 2 och därmed 8x och därmed 9 är lika med 0. Vi förväntar att det här är maximipunkt. Så har vi, om vi multiplicerar båda led med negativ 1. Så har vi x upphöjt till 2 subtraherar med 8x subtraherar med 9 är lika med 0. Vi kan förvänta att jag har negativ 9 och 1 där. Positiv 9 och negativ 1. Så förväntar jag att x av 1 är lika med negativ 1. Och x upp 2 som är 9. Den som jag förväntar. Men vi tar PQ-formel. Så har vi negativ 8.
Nu är det där med 2 plus minus rutan ur negativ 8 dividerat med 2 i kvadrat. Subtraherar med negativ 9. Så har vi 4 och därmed subtraherar med. Den här är 16 plus 9, det blir 25. Så har vi 4 och därmed subtraherar med 5. X. Så x sub 1 är 4 minus 5 är negativ 1. X sub 2 är 4 plus 5 är 9. Så symmetrilinjen nu. När x är lika med 4 så har vi den andra minimipunkt, nej maximipunkt, vi förväntar maximipunkt, maximipunkten, så har vi när är det 4, vi letar efter y, så y är lika med negativ 4 upphöjt till 2. Subtraherar med 8, multiplicerar med 4, adderar med 9. Så har vi negativ 16, adderar med 32, adderar med 9. Så 16 plus 9 är 25. Det är vår maximipunkt. Ska vi kolla vår miniräknare. På andra sidan. Här är den nu. Så exit. Där här. En negativ. X upphöjt till 2. Adderar med 8x. Adderar med 9. Bra. Hittar Windows där. Standard kan vi kanske ta. Zoom out. Så det blir mindre. Bra. Då har vi där nu. Nu ska vi titta. G-sol. Root först. Då har vi negativ 1 och 9. Sen ska vi titta på G-sol igen. Och maximit. Den här gången F2. Då har vi 4 och 25. Då har vi gjort det rätt. Ska vi kontrollera svaret med grafisk serien. Okej, ska vi titta på D? Ska ta en annan penna bara. Så att det blir inte likadant. D, vad säger D till oss? Då har vi I är lika med negativ 2x upphöjt till 2, subtraherar med 6x, subtraherar med 6. Då har vi negativ 2x upphöjt till 2, subtraherar med 6x, subtraherar med 6 är lika med 0. Om jag dividerar alla termer med negativ 2, så får jag, kanske jag kan göra så, så får jag x upphöjt till 2, och därmed 3x, och därmed 3 är lika med 0. Jag ser inte riktigt nu, därför att det går inte. 3 plus 1 är 4, men den här har jag. Men vi tittar, fick jag formen lika med negativ. Så har vi 3, halv, så har vi 3, halv, i kvadrat, så subtraherar med 3. Så får vi negativ 3, halv, och därmed subtraherar med, vi förväntar att vi har maximi, därför vi har negativ där. Rutan ur 9, fjärdedelar. Så det är 3, men vi ska bli 4, 4. Så det finns inga nollställe på den. Men vi kan hitta inga nollställe i den här. Men vi kan hitta symmetrilinjen ändå. Jag kanske måste förklara varför det finns inte. Därför den här 9 minus 12 är blir det negativ. Så när det är negativ här, då får vi error. Vi har ingen reella tal som vi får. Så vi har ingen nollställe. Så vi förväntar att det inte korsar x-axeln. Vi får se sen.
Så har vi x är lika med negativ 3/2. Så maximipunkt. Maximipunkten är när x är negativ 3/2. Ska leta efter y. Så y är lika med negativ 2. Vi multiplicerar med en negativ 3/2 i kvadrat. Så tar vi 6. Multiplicerar med negativ 3/2. Så tar vi 6. Så har vi negativ 2. Multiplicerar med 9/4. Och sen adderar med den här blir 3. 1 och 3 där. Så har vi adderar med 9. Så tar vi med 6. Och den här är 2 där. Halva 4,5. Adderar med 9. Så tar vi med 6. Vad blir den då? Vad blir det? Den här blir 3. Så negativ 1,5. Eller negativ 3/2 också. Ska vi titta om det är sant? Graf igen då. Så har vi graf där. Så flytta. Så ska vi titta på y är lika med negativ 2 x upphöjt till 2. Så tar det här med 6x. Där har man isoterm 6. Dra. Där har vi. Om vi vill förstöra lite. Då tar vi in istället. Zoom in F2. Och sen exe. Så blir det större. Där. Okej. Okay. Då har vi ingen nollställe. Som ni ser här. Den når inte x-axeln. Men vi kan fortfarande hitta maximipunkt. Så har vi gesol max. Så har vi negativ 1,5 och negativ 1,5 som vi ser här. Båda är negativa.